Tjena! Ja, men gud! Hallå! Vilken härlig entrance. Ja, men tack så mycket. Nej, men det där var jättemärkligt. Jag gillade den jättemycket. Vad härligt att se er. Ja, detsamma. Jag har längtat efter det här. Du har det? Mm. Du är tomtebloss, ser du. Ja. Levande tomtebloss. Ja. Vad heter du? Emil Ny heter jag. Men du har kollat på Idol tidigare? Absolut. Alla år. Så då vet du exakt hur en perfekt audition ska gå till. Och du, jag har planerat den. Minsta detalj. För jag vet att du, Nicky, har verkligen... Du älskar ju när man planerar sin audition. Ja. Och det är någonting som jag faktiskt har gjort. Berätta, vad är planen? Nej, men alltså grejen är så här. Nu ska vi förhoppningsvis att det går bra idag då. Mm. Och sen då att man liksom bygger upp detta då. Att man liksom... med Idol nu då, också på sociala medier. Hur det än går för dig, så är det 100% event, konferenser, hålla i vad du vill. Mm. Det är fantastiskt. Ja, men du vet, jag har alltid älskat det här med programledarrollen, ja. Men även också, jag har ju alltid sjungit sen jag liksom var liten och uppträtt och sådär. Mm. Så det är, jag är ganska van vid det, skulle jag säga. Vet du, det är väldigt ovanligt med sångare som är så pass kunniga i media och prata för sig. Mm. Det är inte så vanligt. Men vad ska vi börja prata om, lite sång kanske? Absolut. Jag ska sjunga en Tom Walker-låt. Not Giving In heter den. Shit, alltså. Okay. Jag tycker du ska bara sjunga. Mm. Ja, men vad härligt. Då kör vi. Ja. Take my hand, we can find a place no one knows. And you can tell me where this goes. I know it's hard for you. You've got scars beneath your clothes. You didn't do this on your own. As I hold my hand out for you, you're too scared to let me in. If we end where we begin. When you gave away the love he gave you, you don't mind the soul I saved you. I never stop, I'm not giving in. No, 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 'cause I climb the walls that slowly cage you. Break that chains that you can break through. I never stop, I'm not giving in. I'm not giving in. Emil, stop, Emil, vet du vad som hände nu precis? Nej. Du bekräftade Kirstis teori. Mm. Att det är väldigt ovanligt med en sån här säljande pratkvarnsgeni. Mm. Som jag är lycklig över att du är, för det är nog det du kollar på med. Det är inte ofta de sjunger bra. Skicka iväg ansökningar till PR-byråer, eventbyråer. Nej, men det är ju det här jag vill hålla på med. Ja, det är ju det här! Ja. Låt killen få drömma. It's a dream play. I all välmening, jag säger så här. Ring Christer Lindar. Du ska göra drag. Oj, vad det? På riktigt. Vad ska han dit då? Nej, men jag tycker det. Jag får väl tycka vad jag vill. Nej, det får du. Tack så mycket. Emil, det blir nej från mig. Ja, det blir nej från mig. Och det blev ett nej från mig. Ja. Åh, vad nära. Tack så mycket. Tack, Emil. Ganska nära. Hej. Hej. Nej.